I ett experiment kan kraften f Newton på en elektron i en cirkulär bana i ett magnetfält beräknas enligt f är lika med elektronhastigheten b, stört b och f är lika med mv upphöjt till två genom r. Sälj upp en formel för kvoten e genom m. Så vi har f där. Där också efter de är lika så är vi i V, stort B är lika med M, V och till två genom en där. där. Jätteviktigt. Okej. Okay. Så vi behöver få bort Medvidera båda led med det är med v, b, så att i e blir ensam. Så har vi mv2 genom r litet v och stort b. Och vi skulle få m här, som vi dividerar båda led med m. Så i e genom m är lika med v2. Ah, oh, det finns två v. Okay. Genom... Jag kan förkorta direkt där nu. Eh, den här, den här är v multiplicerar med v. Så om vi dividerar v och v, det är bara v genom r. Stort b.